Nästan exakt två år efter att Starship SN-15 genomförde den första lyckade landningen i Boca Chica, Texas är SpaceX redo att ta nästa stora kliv för mänskligheten och därigenom slå ett 50 år gammalt rekord. Det här är rymd Den 14 maj 1973 lyfte Skylab på en Saturn V-raket. Detta var sista gången en Saturn V-raket användes och den har sedan dess varit den absolut största raket som nått omloppsbana. Men det har faktiskt chans att ändras innan april är över. För de senaste åren har SpaceX jobbat ihärdigt med att få sin Starship Super Heavy prototyp redo för ett omloppsbaneflyg och eh, om de lyckas få upp Starship Super Heavy i omloppsbana så kommer det vara en raket som är större och kraftfullare än vad Saturn 5 var. <laughs> Elon Musk tillkännagav på Twitter för några dagar sedan att Starship och Super Heavy har gått igenom alla tester nödvändiga och är redo för uppskjutning och det enda de väntar på just nu är godkännande från myndigheterna. Han skrev också att han räknar med att det kommer hända någon gång inför slutet av den tredje veckan i april. Så just nu tror folk att den 17 april kan vara ett sannolikt datum för det första försöket till en uppskjutning. Men som ni som sett mina tidigare raketvakor vet när det handlar om prototyper så är det nästan att man förväntar sig att den inte kommer lyfta första försöket utan att de avbryter och går vidare. Så jag vågar inte säga att de kommer skjuta upp, eller att det är sannolikt att de kommer skjuta upp den 17 april, men det är väl ganska sannolikt att de hinner skjuta upp i april i alla fall. Och Jag kommer ju förstås försöka livestreama detta som jag gjort med de tidigare testerna och eh, i samband med att jag publicerar denna videon kommer jag också publicera en schemalagd livestream och om SpaceX planer skulle ändras kommer jag ju också ändra datum och tid för den. Så om ni vill få en notis när det börjar bli dags, klicka in den lilla bell som meddelas ni när jag går live och då är det väl kanske några timmar kvar tills, tills uppskjutning om man har tur. Men ja, vad är det då som kommer hända under den här uppskjutningen? För Starship är ju ett intressant system, minst sagt. I framtiden hoppas SpaceX att deras booster, Super Heavy, ska kunna landa genom att fångas av deras uppskjutningstorn och att Starship, det andra steget, ska kunna landa så som sn 15 gjorde vertikalt efter att ha gjort en belly flop. Men det kommer de inte prioritera under första uppskjutningen utan det de vill testa nu är framförallt hur hanterar en uppskjutning genom atmosfären och hur hanterar en återingång i atmosfären, eller reentry som det heter på engelska. Så om vi har tur nog att den här faktiskt lyfter och kommer tillräckligt långt ifrån uppskjutningsrampen för att inte bara spränga och förstöra hela området så kommer vi se Starship och Super Heavy åka upp eh, en bit och sen kommer Boostern och Starshipet separera. Starshipet fortsätter in i omloppsbana, nästan, vi kommer till det snart. Medan Boostern faller ner och bara landar i vattnet. Det finns spekulationer om att de kommer försöka så här, låtsas att det var en båt i vattnet och, och bromsa in Boostern och göra en liksom, mjuk touchdown för att testa hur landningsalgoritmerna funkar. Men det är ingenting som SpaceX har confirmat eller denyat att de tänker göra. Men sen då, själva rymdskeppet Starship åker upp och gör nästan ett helt varv runt jorden. Den börjar i Texas, right? Skjuts upp från Texas åker precis norr om Kuba, sen gör ett varv runt jorden nästan, och börjar gå in i atmosfären i Stilla havet och gör en vattenkraschlandning i närheten av Hawaii. Så även om SpaceX slutgiltiga mål är att båda de här delarna av raketen ska vara fullt återanvändningsbara och kunna landa av sig själva, så kommer de inte försöka med något av det denna gången. Men det var nog allt jag hade att säga i det här avsnittet. Så hoppas att vi ses på livestreamen för Starship Super Heavy och lycka till SpaceX med den här historiska uppskjutningen. Jag säger prenumerera för mera så ses vi i nästa avsnitt. Om man nu tänker göra. Hej då!